Tjena, Tunedal här. Så jag har en teori angående politiker. Jag tror att när politiker märker att vi inte lyssnar på dem längre och inte röstar på dem framförallt, så blir de förbannade. Ja, fan också. Vi gör ju allting rätt och vi tänker rätt och vi säger rätt saker och ändå vill de inte rösta på oss, de jävlarna. Ungefär. Ja, det tror jag stämmer. Sen har jag en teori om vad de gör åt det här. Jag tror att de är så pass tjuriga, en del av dem, att de kräver hämnd på landet. Jag vet inte om det är en bra teori, men okej. Så, och det här tycker jag är speciellt tydligt när det gäller Socialdemokraterna. Socialdemokraterna har ju gått från 45-50% av rösterna i Sverige. Och nu är de nere på 25. Frågan är om de ens klarar 25 nästa val. Kanske inte ens 20. Och Stefan Löfven tycker nog att det är förbannat besvärande. Gillar de inte våra skattehöjningar? Dumma idioter som inte fattar sitt eget bästa. Det här gäller inte bara sossarna. Det är ju alla partier blir tjuriga när de inte får röster. Men nu sitter sossarna i regering. Ja, så hämnden, vad består den av? Det här är min teori. Jag tror att de vill så här. Låt oss ta in folk som inte vill vara här. Vi släpper in massa folk i Sverige och tar hand om dem. Och det här ska vara människor som inte gillar Sverige, som hatar svenskt och som inte vill ha någonting med Sverige att göra egentligen. De vill bara bo här. Och så helst vill de förändra det så att det blir som de vill. All right. Det är ganska besvärligt. Det är en bra hämnd faktiskt. Om det nu är det. Men det har vi sett faktiskt. Det här blir ju problem. Det blir liksom aldrig problem när folk vill integrera. Okej, om det kommer väldigt mycket invandring så blir det problem bara för att av den rena mängden av folk. Va? Men när folk vill integrera då, och vi får lite tid på oss, så blir resultatet ganska okej. Jag har sett det till exempel i Skärholmen som tidigare var stökigt som tusan. Och sen började det lugna ner sig. Där på 80-talet, början på 90-talet kanske. Och nu har det gått neråt igen. Nu är det rörigt där igen. Och jag tror att det beror på just det här. Alltså. När folk inte vill integrera. När de inte gillar, de motarbetar våra försök att få ett bra samhälle. De vill ha sitt eget stuk på det. Då blir det ett problem. Det säger sig själv lite grann tycker jag. Men säg till exempel att du själv skulle du skulle flytta till Kanada. Och du har med kanske släkten och några till. Och så kommer ni dit och så säger ni, nu vet inte jag hur det funkar i Kanada, men säg jag till exempel att du kommer dit och så, ja, 3:00 på fredag, då går jag hem, säger du. Då slutar jag. Då säger kanadensarna till det, men vi jobbar till 5 här på fredagar, vad menar du? Och då blir du förnärmad och tänker att, ja men, om inte jag får sluta 3 på en fredag, då blir jag förbannad. Och då kommer jag kräva det och ställa till ett jäkla liv. Och dessutom så tycker jag att ni alla ska sluta 3. Men vi fungerar inte, i alla fall jag funkar inte så. Jag tar ju reda på hur det funkar och så försöker jag ju göra så att det blir lite smidigt, va. Ja. Så där är problemet tycker jag. Det är att vi har folk här som inte vill vara här helt enkelt. Kasta stenar på våra bussar och på våra poliser och allt som representerar det svenska är förhatligt. Alltså. Det blir trubbel. Så ser vi bara lite längre fram så tycker jag om det får fortsätta att det kan gå riktigt, riktigt illa. Okej.
Det är vad jag tänker. Så vad vi behöver det är att, jag tycker ju då att det är bra att sossarna går tillbaka. Och jag hoppas verkligen att de inte får regera nästa period. Och jag tycker vi ska byta ut hela gänget. Det har varit väldigt mesigt ett tag här nu tycker jag. Ja, det är så gulligt. Jag hörde till exempel nu att Löfven fick lite på skallen för han pratar om ett Europa utan murar. Och inom EU så börjar tongångarna förändras nu. Lite grann i alla fall. EU är ju annars totalt ansvarig för hur det ser ut just nu i Europa. Att det håller på verkligen att krackelera. Sverige ska ut ur EU, tycker jag. Absolut, så fort som möjligt. Men det går lite andra tongångar nu. Det var någon kille, jag kommer inte ihåg vad han hette, som tyckte att vi kan inte hålla på. Vi kan inte se 2015 igen. Vi måste försöka göra någonting åt det här nu. Vi kan inte flöda Europa på folk på det här sättet. Och han har ju naturligtvis rätt. Men det var ju en liten känga mot till exempel Löfven och Angela Merkel. Som snackar om att flöda på massor för tusan. Och alla ska ta ansvar. Löfven kör ju det. Det är hans mantra. Han tycker att alla EU-medlemmar, alla länder som är med i EU ska ta sitt ansvar och ta hand om alla dessa människor. Ja, jag vet inte vad han håller på med. Okej, så byt ut dem. Rösta annorlunda. All right, hej.